tar vi ett area-exempel, kvadratmeter till kvadratcentimeter. Det man får tänka på här är att även prefixet för kvadrera, så det har ju att göra med att det är ju sida gånger sida. Varje sida ska också omvandlas. Vi gör på exakt samma sätt som tidigare. Ersätter prefixet med 10 potens. Stryker enheten, löser ut x. Och sen är det potenslagarna som ska klaras av. Så skriver vi om dem så att vi får rätt på det. Så i det här fallet så 2,6 kvadratmeter är 2,6 gånger 10 till 4 kvadratcentimeter. 26 000. Men det får man ju genom att flytta 4 steg.